Vi ska fortsätta den här dokumentationen av Umeås gudfader på jazzområdet, Lasse Lystedt. Och jag tänkte göra en liten parentes här när det gäller det rent musikaliska. För du har ju haft även en, vad ska man kalla det, journalistisk verksamhet. Du har skrivit för olika publikationer, både om jazz och om annat. När började du skriva egentligen? Ja, det var väl nästan en gång när jag slutade folkskolan, höll jag på att säga. Men jag tror när jag var 15 år, för 60 år sedan ungefär. 70 kanske, oj, tiden går. Så fick jag jobb på lokaltidningen Västerbottens-Kuriren här i Umeå. Och skrev en jazzspalt en gång i veckan. Och recenserade olika lokala band och så vidare. Och sedan så när jag fick mer rutin på jazzjournalistik så blev jag antagen till som Norrlands bevakning av i tidningen Orkesterjournalen för att skriva om saker och ting i norra Sverige. Och nästa steg var att jag fick jobb på världens största jazztidskrift, Downbeat i Chicago. Och där skötte jag bevakning för svensk jazz i över 10 år. Sammanlagt har jag skrivit det 50 år kanske. Men nu är det bara instrumentalmusik. Alltså jag har inte tid att skriva så mycket. Det var en enstaka specialuppdrag, men annars är det mest instrumentet som styr min vardag. När du skrev jazzrecensioner i lokalpressen, det fanns inte något problem med att du själv var musiker och aktiv musiker? Att det var ingen som... Det var inte känsligt att skriva om andra musiker? Ja, det var ju det att jag hade ju en fördel att jag hade slutat spela trumpet när jag började skriva och bytte till ventilbasun. Och det fanns ingen ventilbasunist i Umeå. Så att jag var ju ensam, så jag behövde inte recensera med någon konkurrent så till vidare. Men det är fortfarande ett väldigt sällsynt instrument i jazzmusik, ventilbasun. Men jag älskar soundet och jag vill inte spela något annat instrument. Så det har pågått säkert i 40-45 år. Men du måste ha tyckt om att skriva, för om man läser dina artiklar och recensioner i Orkesterjournalen till exempel, de är väldigt roliga att läsa fortfarande om man går tillbaka till gamla nummer. Har du något stilistiskt ideal eller så här? Ja, jag vet inte. Jag jobbar ju som filmrecensent också då och då för Västerbottens-Kuriren, och jag tycker det föll sig ganska smärtfritt att skriva om jazzmusik, för jag tycker att jag kunde det där. Och åtminstone de lokala banden visste man vad de kunde och vad de kanske inte kunde prestera, så att det var inte någon större problem. Sen när jag började arrangera konserter med stora amerikanska band, och det var ju nästan ännu lättare att skriva om Duke Ellington än att skriva om lokala killar som kanske var mycket känsligare än The Duke. Så det har flyttat på ganska bra, tycker jag. Hur ser du själv på att bli omskriven? Jag menar, när du får recensioner och sådär, är det känsligt för en musiker att få en dålig recension till exempel? Ja, det ska man ju parera då med att jag
Hahaha. Jag hade läst en dålig recension. Det kan jag ju nog erinra med någon kanske. Men nej, jag tycker jag är ganska tjockhudad när det gäller hur jazzkritiker ser på mitt musicerande. För att jag vet ju hur jag låter. Jag vet när det inte är lika bra som jag hade hoppats att det skulle låta. Så att då har de säkert rätt om de hittar några skavanker. Men jag har inga ovänner i alla fall bland det journalistiska sällskapet i Sverige. Du har inte bara skrivit om jazz. En intressant period tycker jag faktiskt är när du var medarbetare i den svenska versionen av den här amerikanska satiriska tidskriften Mad. Hur gick det till att du fick att komma in där som medarbetare? Ja, jag blev god vän med redaktören Lars Åmånsson eftersom både han och jag jobbade på radiosidan med olika jazzprogram. Han hade ett program som hette Blå tummen och jag hade ett par andra serier, så att vi träffades ibland i Stockholm och gjorde en del synpunkter på varandras program. Det var både roligt och upplyftande. Men sen så började han med sina revyer och vi hade inte så mycket samröre då. Men då fick jag i alla fall jobb på själva tidningen Med som han startade och jag skrev flera stora så här satiriska filmrecensioner som tidningen excellerade i och försvenskade dem och skrev andra saker som inte hade något annat ursprung än just svenska satir från början. Hur var det alltså att jobba med ren humor och satir? Ja, de där amerikanska förlagarna, de var ju roliga. Så själv det gällde bara att inte översätta dem så där ord för ord och framförallt måste man ge den en svensk prägel så att folk förstod att det här är roligt också i svensk version. Men det var ju situationer där det gick inte att översätta allting så att det blev lika roligt som original. Och Lars Månsson han var ju slagvad när det gäller satirisk humor. Han var en mästare på området. Mycket bra lärarfader. Han måste ha varit en unik personlighet. Jag vet ju att jag kommer ihåg på 60-talet, vi var nog en hel generation unga människor, förmodligen mest grabbar, som läste Mad och beundrade Lasse Månsson och de andra som medverkade. Hur var han alltså som människa? Ja, han gjorde ju flera fina radioprogram under den där titeln, Blå tummen, men vad jag tyckte bäst om honom, det var hans satiriska ådar, för han var genuint rolig som person och han gjorde väldigt bra saker med Hasse och Tage också i revyform. Så att jag beundrade honom. Du har inte fortsatt med någonting liknande utan... Nej, jag skrev ju däremot i nästan 20 år för Orkesterjournalen som är Sveriges äldsta jazztidskrift fortfarande. Och jag tror det till och med 30 år skrev jag en oerhörd massa
skivrecensioner för orkestersonen. Så att det var ju en rolig sport nästan. Man fick ju skivorna gratis, så det var ju skoj att man slapp lägga ut en slant för dem. Så därför har jag ganska mycket skivor hemma. Mm. Ja, du är ju en stor samlare på det området. Men hinner du lyssna så mycket på... Ja, jag hinner inte. Jag är ju 88 år, så att jag tycker att jag kanske säger att jag har hört det mesta, men så är det ju inte. Och dessutom så håller jag på att försöka decimera själva skivsamlingen, för att till slut så kan man koka ner 1000 skivor till 300 ungefär, och till skivor som är alltså omistliga, som man inte skiljs för hur mycket pengar som helst, och då har man lite mer svängrum för andra saker. Ja, man skulle ju kunna fråga dig till exempel, av de här jazzfestivalerna som du var med och organisera, vilken artist tycker du själv är den bästa du har tagit hit och som har gjort sin bästa konsert här? Ja, på rak arm tycker jag nog att Miles Davis, han var ju astronomisk som publikmagnet, och den konserten han gjorde i Umeå, den var ju enastående, för han